Våra föräldrar hade husbåt när vi var mindre. Så vi har ju varit ute ganska mycket på sjön redan som små. Första jag kommer ihåg är väl den tosingen stod uppe på taket på den här båten. Det var ganska stort däck uppe på den. Så och metade, vet du. Så fort flötet sjönk, då drog han till jävla rejält. Han hade mothugget redan då. Nu flyger det 10 kilos gädd istället. Ja, vi hade planerat in en fiskehelg 2 dagar. Med 2 grymma havsfiskare. Andreas Malm och Thomas Polski Andersson. Som många känner till. Började studera väder vecka innan nästan. Så skitbra. Nästan 2 veckor. Ja. Och då var det riktigt bra. Så skitlovande ut allting. Väder perfekt och vind och allting. Ju närmare helgen kom, ju sämre blev det successivt hela tiden. Den sista timmen så bara minus på natten. Bara helvete. Vaknade upp på morgonen, allting är vitt. Ja, och vattennivån hade bara tokhöjts. Så det kändes inte riktigt bra. Ja, det blev inte riktigt som vi hade tänkt oss. Ja. Det här jävla mothugg du. Där var du på tårna. Ups. Då var han nervös, vet du. Kom med biggest. Ja. Där satt den. Dubbeldrev. Också en liten. Full med larver. Och jag hade också. Ja, jag såg det. Ser Det du? var bättre. Det var mycket bättre. Ja. Jag såg när han gick upp med ryggen bakom. Fan också. Gött. Där. Vad fan, det är en borre va? Är det? Nej. Dag 1. Det var ju helt vindstilla, solsken. Så det var riktigt mysigt på sjön. Det hade vi i alla fall. Och sen dag 2, det var ju nästan motsatsen. Storm, regn och ja. Kaos. Akut planerade om. Ja. Körde ner till Blekinge. Och jag hade gris.
Ja, nu går det åt helvete här bara för att jag är så jävla uppspel. Nu vinner jag nu. Helvete. Kom fan i kallingarna lite så. Ja, jag ska blya musen lite nu. Och sen får jag ett klickljud när den här slår emot. Då glider den här. Att den glider lite och sen får jag tyngden att den dalar ner med huvudet lite. Det är med en jigg. Ja, den går liksom med så här nu. Annars... I normala fall så går han ju och svänger ut så här. Nu blir det med så här. Doppeffekt, vad ska man säga? Hej! Fy fan vad det smällde. Jag kunde inte svara. Det bara dysch, smällde ner spöet rakt mot den tjocka vassen där. Fy fan, så jag. Det där var ju något riktigt i hästväg. Jag står. Ja, det blänkte till där. Fy fan. Alltså som nu när vi precis har kommit ut kör jag alla tekniker som går i princip varje kast kan man säga. Så jag varierar hastigheten, sänker hastigheten, antal knyck, bara veva in den och stanna, kör ett vevstopp, veva och sen sänker hastigheten och sen knyck igen, väldigt varierande. Just för att se när det hugger och sen försöker jag ändra tekniken efter det sen. Här kommer den kommer! Jo! Vad fan är en död kojävel eller? Ja, kolla! En död kojävel! Vad i helvete! Nu, det här är ny. Den här är diken döper vi till Koviken. Jag kan åka på han inne i mulen eller? Lägg i! Han är cool! Ja, jag får väl berätta lite om tragisk liten händelse som hände nu i augusti, var det väl, sista augusti. Då jag råkade få sådan här krok i mitt stackars öga. Vi var uppbjudna på lite specialvatten. Där inte alla hade fiskerätt och skulle upp och kolla om det fanns någon gädda där. Och åkte ut med elmotorn och taggade till 1000. Och första spotten började hända grejer i vattnet och gädda överallt i princip. Tony får på en gädda precis jämte båten.
När den högg sprattlade den så tusan och skulle dra ner. Precis då släpper draget och flyger stenhårt rakt upp i ögat på mig. Jag vet inte om den satt en sån bit in ungefär. Rakt in här och in en bit. Förstörde en del in i ögat då. Fick operera bort lins och hornhinna och lite sådana grejer har blivit dåligt där. Sjukt jobbigt läge. Man var på grymt vatten. Ville bara stanna kvar. Hoppades på att de här ambulansmännen skulle klippa bort den och få ut den på plats. Men det gick ju inte riktigt så bra. Linsen är borttagen och jag kommer få en plastlins. Så ögat blir stelopererat då. Så jag har bett läkarna ställa in linsen på kastlängd ungefär så jag klarar mig. Klara fiskar resten av livet. Så alla fiskare, använd solbrillor. Det kommer ni absolut inte ångra. Jag kommer alltid ha det på mig nu. Jag har aldrig sett det som ett skydd faktiskt. Det är mer en fördel just för det här med att ta bort blänk och grejer. Så på med brillorna, vänd hårt. Jag vet inte om det var jättefint. Jo då. Men sen såg det jäkligt lovande ut dagen efter tyvärr. Så då stack jag ut i alla fall. Jag kunde inte hålla mig. Då var det helt galet. 8 plus i luften och lagom vind och ja, det var klockrent. Bra förhållande. Och då var det bra fiske med. Den högg på Blue Hornet i 30 cm. Riktig knubbis.
Kolla grisen! Det är ner. Uppe i trädet. En riktig grisaknoe. Jag tror en sten, ja. Va? Jag tror en sten. Ja, men det ser fan precis ut som en ko. Va? Nej, det där är ingen sten. Du ser ju ryggraden. Ja. Nej, det är en ko. What the fuck? Det är ingen gris, det är en ko! Jävla skum.